Tidigare i somras hyllades Bonde söker fru programledaren av sina följare på Instagram. Och det efter att hon lagt ut en video på sig själv i bikini. Och nu gör hon det igen. Men den här gången kastar hon kläderna helt. Till bilden skriver hon bland annat att hon gärna hade börjat dagen så här. Och programledaren hyllas återigen av sina följare.